Det är jävligt kul att kunna sjunga däremot. Ja, du vill kunna growla. Ja, men det är inga större konstigheter. Det gäller bara att man övar. Ja, nej, men ska vi... Ja, nu börjar vi. Nu börjar vi. Yes. Det finns en chans att han har gjort det. Det finns en chans. Ja. Vad är det för maskin? En kapmaskin. Kapmaskin? Ja. Med jävligt bra knivar faktiskt. Och då kan vi ju berätta, eller man kanske säger berätta vad vi gör för kabel idag. Idag ska vi faktiskt slå till med och visa hur vi terminerar Sword Excalibur. Vi tar en 3 meter gör vi. 3 meter låter bra. Ja. Så att här har vi den färdiga kabeln då nerifrån och det man börjar med egentligen då det är att kapa upp längden då. Och så går man vidare sen då och till lite andra maskinerier och sånt. Jajamän. Nu måste jag faktiskt flytta på det lite. Ja, vänta. Jag flyttar. Så. Så. Det gick ju fint faktiskt. Vackert. Då tar vi den första kabeln och så ska vi gå alldeles bakom dig. Och så? Ja. Då svänger vi. Här har vi då en skalmaskin. Ja, just det. Så tryck in den så långt det går. Så har vi en pedal på golvet. Så den tar ju bort hela ytterhöljet egentligen. Då har den blivit dumskuren kan man säga. Det är fint sagt. Vänta, jag kommer lite närmare så för att det finns ju en genomskinlig fönster här. Inte för att du ser jättemycket, men lite grann i alla fall. Lite grann. Så. Ja, sjukast det. Så. Den är fet. Den är grov, ja. Så det är ju en del förberedelser egentligen innan själva termineringen av kontakterna. Det som är viktigt egentligen med den här det är att när vi sätter på splitterserna här sen så är det bra om det är så rakt här som möjligt så att man kommer ner kanten då. Så nu är det som vanligt klippa bort all onödigt bös och filament och sånt eller? Precis. Så, och sen så kommer vi att sätta dit en gummiring för att säkerställa att
splittrarna sitter där de ska också då. Okej. Klipper du av en del av den här också då? Eller skärningen eller vad? Ja, jajamän. Ja. Hoppsan. Så. Här har vi då splittrarna. Och nu ska man då sätta fast den, vilket man gör genom en, jag vet inte om du kommer se det här, ser du hålet i mitten där? Kanske. Ja, Ja, ish. ish. Jaha, så du har skärningen genom där? Yes. Yes. Det är lite pilligt. Så, nu sitter den fast. Det är nu, som du ser här då, så finns det en, så att du trycker ner den så att den är precis i när höljet här då. Ja. Och sen ska den få sin motpart. Ja, det är det. Du kommer inte se så mycket för det blir väldigt pilligt med händerna nära kontakt eller skruvarna och sånt här. Men så får det vara med. Jajamän. Nu kommer jag att behöva strax be dig att flytta på dig igen. Jaha. Ja. Så, för jag ska använda denna. Skruvstocken. Ja. Så om du vill slänga fram din lilltå där ska vi se hur det ser. Du är faktiskt den roligaste personen på hela anläggningen vill jag nästan säga. Ja, väldigt snällt av dig. På ett väldigt märkligt sätt. Ja. Men jag tycker om märkligt humor. Det är ju skönt det. Så att inte... Ja, det är bra. En fördel är också med just att skruva eller sätta fast den här är att den verkligen får kontakt. Liksom. Det blir verkligen ihoptryckt ordentligt. När du sätter in den i skruvstocken med den? Ja, visst. Ja, det är väldigt svårt att hålla för hand och trycka ihop. Alltså, grejen är att det går att göra det. Jag tror att det är konstigt så sätt, men du sliter så mycket på nävarna. Ja, det gör det nog. Vilket den underlättar ju något kopiöst, i alla fall för min del. Sen gör vi ju givetvis på olika sätt, men för att skona mina händer så sätter jag den där. Ja. Så, då var den här delen klar för tillfället då, så gör vi ju samma sak då givetvis på den här sidan. Yes. Och den. Det är bra. Hur många festivaler tror du har varit på? Du verkar inte vara sån som åker på många festivaler, eller? Jag har varit på Metal Town
Nej, bara 3 gånger faktiskt. Mm. Sen har jag varit på lite såna här små grejer och typ Uddevalla Solid Sound har jag varit på Ja, det såg du ju. några gånger. Jag var ju även taxichaufför där åt artisterna ett år. Det har du sagt. Just det. Det var riktigt roligt faktiskt. Mm. Fick du hänga med VIP-erna? Ja, nu kommer jag inte ens ihåg vad de heter tror jag. Lale hette en utav dem. Lale, ja. Ja, visst. Ja, hon har några fina bitar. Ja. Sen var det ju... Ja, nu kommer jag faktiskt... Teddy Bears, kommer du ihåg dem? Lite grann. Ja, faktiskt. De satt i bilen också. Det var lite småroligt faktiskt ändå liksom att köra runt på de här grabbarna och tjejerna. Ja, men det kan jag tänka mig. Men, ja, som sagt, jag hann ju aldrig att ta mig dit, men jag tyckte det var en så jävla bra grej. Att ett gäng liksom orkar att köra igång en sån grej i Uddevalla. Ja, visst. Och det verkade ju gå bra, och de senaste åren hade de ju några riktigt bra artister som var med liksom. Ja, visst. Alltså, min favoritartist, en av dem i alla fall, det är ju Thåström när han spelar. Ja, precis. Och så klockrent så började det regna också. Just det har du sagt. Ja. Ja, det är ju fint. Det är ju den absoluta införlevelsen. Ja, det var helt magiskt. Var det. Mm. Ja, nej, det är fint när man har sådana. Ja. Visst, det är ett helt annat genre, men det är lite så jag kände när vi var på Tomorrowland i Belgien 2016. Ja, just det. På lördagen, och lördagen är ju den stora dagen, då smäller det ju ordentligt liksom. Mm. Och det var det samma där, man bara stod där och bara kunde inte fatta att det här hände just nu. För att de är ju så sjuka med fyrverkerier och allt sånt där, visuella effekter och till musiken då. Ja, precis. Det var också så att jag stod bara med händerna över huvudet och tänkte bara, fan det här är ju så jävla sjukt. Det var så jävla vackert. Något som jag verkligen vill åka till är ju Gräspop, eller hur utvarande i... Ja, vad fan, var ligger det någonstans? Är inte det också Belgien? Va? Ja, jag har hört talas om. Jo, det måste väl vara det. Det är ju typ nästan lika stort som den i Tyskland. Wacken. Wacken, ja. Tack. Den har också varit riktigt roligt att åka och kolla på. Ja, Wacken känns jävligt mäktig. Ja. Och jag har lite svårt med, ja visst, jag har varit på Tomorrowland, men jag har ändå svårt med mycket folk på ett och samma ställe. Det är ju ganska knökigt, va? Det är väldigt knökigt, och Wacken är ju ändå... Jag tror, ja, jag vet inte, jag har inte siffrorna i huvudet, men det är väldigt, väldigt många. Ja. Men ja, som du säger, det hade varit en kul grej. Nej, men till syvende och sist, nej, just festivaler har jag inte varit så mycket på. Konserter har ju däremot varit Ja, samma här. betydligt mer på. Ja, samma här. Jag tror det, vänta nu. Bra, Så. då har vi bytt batterierna. Ja. Härligt. Det är bra att tekniken fungerar. Men det är ju det viktigaste, att det gör det, va? Nej, konserter har jag varit... Ja, jag tänker på det ganska ofta, och sätta mig ner och ta fram ett papper och penna och skriva upp alla konserter jag varit på. Men inte ens då skulle jag tro att jag skulle få ihop alla. Nej, Säkert någon man glömmer. det är klart att man gör. Och sen ska vi inte snacka om alla de här små festivaler på en dag där man har sett flera band samtidigt. Jajamän. Då blir det svårt. Och Tomorrowland, det går inte att få ihop. Kan man räkna Tomorrowland som... är det många band eller är det bara liksom... Nej, det är ju bara DJs eller, DJs. eller producenter, vad de kallas. Ja, Artister kan man väl säga. det var fint sagt. Ja. Men som sagt, den typ av musiken handlar inte så mycket om att man står där och visar fram sitt hantverk, utan det handlar mer om själva Upplevelsen. Ja, fy fan. Det är det. Och det får man ha klart för sig.
Vill man se hantverk då får man gå på metalfestival, metalkonserter eller annat. Apropå hantverk. Jag och mina föräldrar, vi såg Santana för något år sedan på Trädgården i Göteborg. Jaha, Det var vackert. det kan jag tänka mig. Det var kul att se den gubben innan han... Ja. Ska inte vara Han är ju, sån, nej, men han är ju den åldern han är. Så det var häftigt att se. Ja, roligt. Ja, fy fan. Och det är ju utomhus också där i Trädgården, i parken där. Jajamän. Jävligt vackert. Jag har varit där 2 gånger tror jag. Ena gången var Nationalteatern spelade. Den andra gången kom jag faktiskt inte Lite. Jag har varit hos baren lite för mycket kanske. Nej, det var väl snarare att det var så länge sedan. Det kanske inte var så minnesvärt helt enkelt. Nej, det är så kan det ha varit. Det är troligt. Den här delen kan du klippa bort sen när jag sitter så här. Ja, då, jag tycker det är vackert. Det tycker du inte alls det? Ja, jag tycker det. Och den här gummigrejen, den får inte synas. På underkanten, nej. Nej. Ska vi se. Gör om och göra rätt så att säga. Ja. Det är så ibland. Apropå när du sitter där så är det fint att snickra ihop det. Jag såg en dokumentär om Hasselblad häromveckan. Hasselblad? Ja, hur de sätter ihop sina kameror. Då snackar vi pussel och småskruvar och fy fan. Vad fan sa de? Jag tror de bygger bara antingen 500 eller 5000 kameror per år. Oj. Så det är inte så mycket. Det var faktiskt inte direkt överdrivet mycket, nej. Nej, men med tanke på att en sån kamera kostar ett hus så... Då är det ju ganska rimligt i slutändan. Så att, om man säger så. Så det är... Fy fan, men det är jävligt fina kameror alltså. Hur många sådana har du då? 3. Så, nu har vi kommit så pass långt. Ja. Nu ska vi faktiskt ta fram skalpellen här då. Skalpellen? För nu ska vi ta fram själva kopparn då. Eller vill du hellre skruva? Då gör man bara egentligen en skåra. Gör du detta för att inte skada kabeln då eller? Ja. För att det finns chans att du kan skära i kabeln med den här blåa tången? Ja. Fel håll. Jag skonar mina fingrar från de här taggiga koppartrådarna då. Så. Ja, det är riktigt. Jag får ta bort plasten som är runt här också. Hoppas vi. Sen hoppas vi såklart att jag kan filma någon gång hur själva kabeln tillverkas också. Men det är alltid lite svårt för att tillverkningsschemat varierar mycket och går mycket efter vad våra kunder ordrar och beställer. Ja, och Excaliburn beställs mycket och köps mycket men när vi tillverkar dem då tillverkar vi ofta stora volymer så att vi inte behöver göra det på en stund. Men nu har vi ju en rejäl anledning att se till att få det gjort. Så att man ser hur själva kabeln blir av. Later.
då är vi klara med detta. Nu Yes. ska vi faktiskt använda oss av en dockruta. Men den ska jag sätta på också, så att vi kan väl ta en liten paus här då, för det tar ju en liten stund innan den värmer upp. Breaker då. Ja, Vad heter den här stationen, sa du? jag vet inte. Doppningsstationen. Doppningsstationen? Ja. Wow. Lät riktigt flashigt nu när jag sa det högt. Du märker det, ja. Det är bra. Så här doppar ni. Ja. Ja. Vad är det för likvid? Flussmedel. Flussmedel? Ja. För att nu ska du lödda, eller? Oh, jävlar! Ja. Som vi ser här då, så är det är samma princip egentligen som när vi förtänder då. Ja, precis. Det här är ju förtändning då, fast lite större Skalan. skala. Så eftersom att det inte finns fluss i det här redan. Här har vi ju liksom... Det är tenn, eller? Ja, det är tänd. Så den doppar man i den Ja. när det börjar bli lite tomt då. Så då får man ju istället då nyttja det genom att ha den här lilla Ja. sötnosen här. Syk. Och flussmedlet gör att tändet fastnar på kopparn, eller? Helt riktigt. Ja. Man kan ju nästan tro att du har lärt dig någonting. Ja. Jag känner att jag är riktigt rolig idag. Ja, du måste vara för att det är tisdag. Ja, det är sånt. Så, nu har vi faktiskt kommit så långt så att vi ska ta med en liten maskin här. Så. Och så tror jag att jag kanske har allting redan på bänken. Då. Ja, det vore skönt. Är vi redo eller? Strålande. Nu är det ju så här att eftersom vi har doppat här nu då, som vi såg tidigare i filmen, så var det ju, den ena sidan var ju röd inuti och den andra sidan var blå inuti. Så då har vi dessa som ska hjälpa till då, så att man sätter rätt kontakt på rätt ställe. Det är sådana röda och svarta texter på tubarna. Yes. Eller sleeve kallas de. Helt riktigt. Fan vad bra det är. Jag är nästan imponerad. Ja. Här har vi den blåa då. Så, då tar vi fram skruvdragaren. Smygreklam. Ja, precis. Så tittar man då så att den har gått igenom. Ser du? Ja, man gör det faktiskt. Ja, bra. Bra. Och nej, vi är inte sponsrade av... Något finskt företag. Eller, jag vet faktiskt Nej, inte. det är japanskt. Ja, det är det. Made in China står det faktiskt. Men jag tror Makita är japansk. Ja, fast här står det Belgien också. Här skulle det också. Men här står jag det tror det var Belgien japanska. och att de är gjorda i Kina. Fortsättning följer, känner jag. Jag ska kolla upp det och så Ja. lägger vi till det. Och det ser vi igen då. Ja, Ja, vi har kommit en bra bit på vägen här, känner jag. skönt. Alla Excalibur kommer från början med dessa på. Sen så eftersom att det här är, som vi kallar kombikon då, så får man ju med sig Både och. både och. Spade och banan. Yes. Eller är det väl gaffel? Okej. Så det är inte en spade egentligen? Nej, det här är väl... Men vad är spaden då? Nej, det här är spade. Helt Ja, rätt. Ursäkta. Jag som så fel. Ja, det är okej ibland. Tack.
Så, då är det så här Ja. att vi ska försöka få de här raka också. Det blir lite lätthanterligare för kunderna då om de är åt samma håll när man ska stoppa in dem i förstärkaren eller högtalaren. Ja, det kan underlätta kanske. Skönt. Det ser rätt okej ut tycker jag. Så, Ja. då återstår det en sak faktiskt bara. Glömde att le, Marwan. Glömde jag le. Marwan glömde att le. Och det är att... ser du någonting eller? Snart säger jag något. Ska vi se. Om du tar ner din arm lite grann. Nej, alltså du ska göra det fast gör det liggandes. Är du snäll? Är vi redo? Ja, kör bara. Jättebra. Så. Hoppsan. Det var ingenting. Lugnt. Där har vi dig. Så, Ja, då går vi till Mattias. trevligt. Hej Mattias. Bara köra. Det är bara att köra. Det blir jättebra. Kör du. Jajamän. Let's go. Och du sätter jordningskabeln på plats eller? Ja. Så riktningspilar. Riktningspilarna är just det. Jajamän. Coolt. Så får man alltid zooma pilen. Ja, så vet vilket håll. Såklart. Då är den klar, Då var den klar ja. kan man säga. Ja. Shit. Jättebra. Sätter i jorden sen. Så att när vi är klara här, när jag är klara med det sista här då, så Ja. går vi bort dit. Okej då. Men nu pausa där igen just nu. Varför det? För jag måste berätta en viktig sak som inte kameran behöver veta. Okej.